Välkommen till en ny vecka och en ny video. Och den här veckan är ju veckan innan SM. Så nu är det dags att börja förbereda lite inför det. Jag ska ta och gå ner nu med tvätten. Och sen så blir det lite träning ikväll. Och jag ska börja titta lite på packningen helt enkelt. Så tvätta först. Ni har hittat in till kw.sportdogs. Här får ni följa våran vardag, hundträning, tävling, men också hänga med på våra resor som vi oftast gör med husbilen. Så jag håller på och packar och jag ska också gå ner i källaren för att fota en av leksakerna. För imorgon kommer det en liten bonus i luckan. Så jag ska bara ta och filma den leksaken som blir då. Medan hundarna busar. Såklart. Klockan är snart 8. Vi ska träna hund, Pelle. Mm. Woohoo, nu kör vi! Bär du in rekvisitan? Yeah! Start! Vill du öppna? Nej, vill du inte. Tumble out of bed and I stumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the streets, the traffic starts jumping. With folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5. What a way to make a living. Barely getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy and you let it. 9 to 5. For service and devotion. Step on the boss man's ladder, but you got dreams he'll never take away. In the same boat with a lot of your friends, waiting for the day your ship will come in and the tide's gonna turn and it's all gonna roll your way. Working 9 to 5, what a way to make a living. Barely getting by, it's all taking and no giving. They just use your mind and you never get the credit. It's enough. It's up.
can put your arms around, arms around, arms around what's already gone. It might be too late to say sorry, hey, let me stay, yeah, I was wrong. For everything you've done, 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 you wish you'd better run, run, run. It might be too late to say sorry, hey, let me stay, yeah, I was wrong. When life's already gone. You can put your arms around, arms around, arms around what's already. Jag har precis kommit hem ifrån jobbet och jag ska iväg och vad heter det? Klippa håret. Klippa och färga håret ska jag göra. Så det är tanken. Så jag ska bara nu byta om lite, borsta lite tänder, fräscha till mig, ragga dusch och sen så åker vi helt enkelt. Och ja, här inne är det kaos som vanligt. Så ser det ut här när jag packar. Och jag har den också där, vagnen. Men så är det. Ja, då ska jag göra i ordning mig, byta om lite. Och sen så drar vi mot frisören helt enkelt. Här har vi en stycken nybadad och nyborstad hund. Supporter Torsten. Och Knibi. Hon är måttligt råd kan jag säga. Men vi brukar bada innan mästerskap. Så att det gör vi även den här gången. Här, Torsten. Så, stanna. Och nu till det tråkiga, städa. Herregud vad det ser ut. Det är en hel del hår alltså. Usch. Nu håller jag på och rekar här för jag ska ha möte med Linnea. Så vi brukar ha det. Ja, men en gång i veckan, på tisdagar var efter, så det är dags för nytt möte med Linnea via FaceTime. Och vi ska diskutera, ja, med träningen som har varit och lite inför SM. Då har jag avslutat mötet med Linnea, så nu blir det soffmys helt enkelt. Och vi har precis börjat att titta på en liten mysig julfilm jag och Pelle. Så vi ska fortsätta kolla på den, jag ska ta lite glögg tror jag. Och sen blir det sängen. För imorgon, då är det en ny dag, det är onsdag. Och det är jobb, jag ska till psykologen, jag ska göra naglarna och lite annat. Onsdag morgon och... jag sitter lite vid datorn, obviously, eftersom jag är helt blå i ansiktet. Ja, det får vara så. Jag jobbar lite hemifrån nu på morgonen, för jag ska ju iväg till psykologen nu. Och sen ska jag till jobbet, som vanligt såklart. Men jag sitter och käkar lite frukost, jag sitter med lite med data, Excel-filer, jätteroligt enligt mig. Och jag har två stycken små hundar som tigger min frukost.
Kip och Torsten är med Pelle på jobbet och Rut och Edith här hemma med mig nu. Och jag har fått lite frågor faktiskt, hur går psykologen? Och jo, men jag tycker det går bra. Det river ju upp en hel del gammalt som man kanske liksom inte har tänkt på. Man tänker bara på det som är här och nu och det som är framåt. Så det blev lite jobbigare än vad jag hade tänkt mig, eftersom det river upp även gammalt som behöver liksom bearbetas, som jag tror att jag bara har flytt ifrån liksom lite. Så att ja, från och till är det riktigt kämpigt, men jag känner väl också att det leder mig framåt, så kan jag säga. Så jag tror att det är smart och det är bra, och jag får mycket verktyg på hur jag hanterar saker. Men det drog med sig gamla saker som jag inte riktigt var beredd på. Men det känns bra, det går framåt. Och tack snälla för att ni frågar, det är jättegulligt. Jag har precis spelat in en pepparkaks challenge här. Domare är ju Keep uppenbarligen. Hej Kibi. Hej. Och ni ser ju, det har ju gått sådär helt enkelt. Just nu håller jag på och packar och säkrar bilen. Vi åker ju som sagt var till Stockholm imorgon. Så det börjar bli dags nu att packa faktiskt in allting. Och så här ser det ut just nu i bilen. Det är så fullpackat med grejer, så det gäller att försöka smocka allting och säkra allting. Jag har lite buntband och spännband och grejer som ska säkra upp det. Så är det bara att köra sen. Nu ska vi gå ner i källaren och hämta upp alla sponsringspriser. Vi är några stycken som ska ner och hämta dem tydligen. Och de här ska vi få med i Pelles bil. Jag vet inte riktigt hur han har tänkt, men han säger vi får plats, så då får vi det. Det är bara att köra. Det är fredag, det är, hon är, ja, 10 är hon. Hundarna busar som vanligt. Och jag håller på att packa den sista inför avfärd mot Stockholm. Hörrni, hundarna! Torsten! I alla fall, vi håller på att packa den sista inför avfärd mot Stockholm. Igår så filmade jag inte så mycket sen, för det var mest... vi höll ju på främst och packade i ordning det sista och så vidare. Men idag drar vi, så alldeles strax så åker vi mot Stockholm. Då har vi kommit fram till hotellrummet, hotellrummet och installerat oss. Så nu blir det lite paus och sen så blir det fixa ner priserna faktiskt till något som är till imorgon. Fin utsikt här faktiskt, måste jag säga. Kul att bo på 10:e våning. Och ett litet lagom stort rum för alla 4 galningar som stimmar runt. Nu har jag varit inne på mässan och lämnat av alla sponsringspriser. Så jag kommer tillbaka till hotellrummet, tar med ett litet glas vin och bara njuter lite. Keep, jag sitter här i fåtöljen och kollar på utsikten. Den är ju rätt magisk, den här bakom. Man ser inte så mycket om man ser bara mitt rum nu. Men det är i alla fall jättevy här. Vi bor på 10:e våningen, så är det rätt skönt faktiskt. Känner mig lite splittrig för morgon. Jag är både skittaggad och ändå inte. Jag vet inte riktigt varför jag inte är jättetaggad. Jag tror att det är för att jag längtar väldigt mycket till NM faktiskt. Jag tycker det ska bli jätteroligt. Så jag tror helt enkelt att jag är mer uppladdad och taggad för det. Kippy. Ja, jag vet inte. Han gillar ju sin egna spegelbild. Men det ska bli jättekul i alla fall. Jag ska försöka ladda upp inför morgon. Och vi hoppas på att kunna komma bättre än placering 7 som vi gjorde förra året. Så det blir faktiskt årets mål. Skål! Är du redo för att köra? Ja. Vad hjälper att köra på folk? Jag är redo. Ja.
Ja, men helt okej, redo. Jag kommer nog bli redo snart. Vi är ute och går här med våra vagnar ju. Hej! Hon är taggad. Vi är på väg hem och jag och Pelle åker ju varsin bil, precis som tidigare. Men vi är på väg hem nu i alla fall från SM1 och Stockholm. Jag har ungefär 1,20 kvar att köra. Så att, vi har kommit en bra bit i alla fall, så det är skönt faktiskt. Gällande SM1 så hann jag inte, eller han ska inte säga, det gjorde jag. Men jag glömmer alltid bort att filma lite, jag ska försöka bli bättre på det. Jag tänkte jag försöka filma lite mer på NM:et nu i alla fall, så ni får se, det vore ju såklart roligt. Men jag glömmer bort att filma, jag fattar inte det, men jag får bli bättre på det. Jag filmar inte heller min start. Jag ska se om det kanske går att köpa där via de som filmade under live. Men i alla fall. Jag skulle ljuga om jag säger att jag är nöjd med min start, för det är jag fan inte alltså. De tricken som dock inte brukar sitta satt just det där, var ju roligt. Så att det ska jag ändå ta med mig. Och jag känner väl ändå att vi var glada när vi gick ifrån planen, både jag och ut. Så att det ska jag också absolut ta med mig. Men starten i sig, den var inte bra. Och jag har landat i att det är helt okej att den inte var bra liksom. Jag ifrågasätter inte poängen, ifrågasätter inte placeringen. Jag är helt värd både poäng och placering som jag fick. Utan det är mer att jag inte är nöjd med min egna prestation helt enkelt. Jag hade nog inte tackat till riktigt så mycket som jag hade behövt faktiskt. Jag är väldigt laddad och taggad inför nästa helg då det är NM. Och jag känner väl att det är massa små saker under de här dagarna och veckorna innan SM som påverkat mig mer än vad jag tror och hade trott. Nej, så att ja, men jag vill inte gå in för liksom detaljerat på det. Men jag känner väl bara att jag har lite svårt att stänga av vissa omständigheter liksom utifrån, eller saker som jag inte kan påverka utifrån har jag svårt att stänga av helt enkelt. Och där önskar jag väl liksom att jag hade kunnat hantera kanske det bättre för att vara en bättre förare till Rut. Men det är som det är, jag känner inte att hon var ju inte ledsen på något som helst sätt, så det var ingen dålig start känslomässigt. Vi hade ju faktiskt väldigt roligt och så att jag ska inte säga något jag blev. Och jag är ju mer att jag kunde inte hålla ihop henne, för jag var inte tillräckligt laddad eller fokuserad helt enkelt. Och då kör Rut sitt race. Det går inte att komma ifrån. Och ibland går det bra och ibland går det åt helvete. Och det är väl så det är, antar jag, hundsporten. För det är ju inga robotar vi kör, utan det är ju hundar. Men nu är det, vi laddar om inför NM1 och AFEC. Och sen så Crafts i mars. Sen blir det lite paus på grannbygge. Det blir lite mer träning utav Torsten och Keep. Med lite mer fokus på deras tävlande. Och så ska jag försöka bygga om mitt program. Tanken. Och sen så så får vi se helt enkelt. Jag kommer inte söka till landslaget i VM nu i alla fall, har jag bestämt. Och det har jag landat i sen månad tillbaka liksom. Så att det är så väldigt bestämt liksom. Jag vet att ni är några stycken som undrar varför och frågar så att liksom, men det är väl att jag känner typ att Rut behöver också paus, hon har gjort verkligen allt det här året. Så jag känner att hon behöver paus. Jag behöver paus, vi behöver paus för att kunna bygga någonsin, kunna bygga ett nytt program. Och jag behöver också landa i vad jag vill göra för typ av program och så vidare. Det känns mer som att det stressas fram nu och så. Så att jag måste nog bara landa i allting tror jag. Men så är det. Så jag ska väl försöka ta mig hemåt nu. Och sen ska vi fixa lite hemma idag och så. Vi får följa med en liten stund till under dagen innan vi avslutar den här filmen faktiskt. Men nu ska jag fortsätta köra. Och
Vi ses sen. Nu ringer min syster. Vad vill hon tro? Hej. Hej. Hallå. Hej, hur går det? Vi är på väg hem. Jag tittade efter såna bäddar, men de hade bara biabäddar som var större. Ja. Och sen så hade de bara såna raka dynor. Ja. Utan väckar. Nej, jag tar det här för jag ringde. Jag tänkte att jag springer och letar för miljoner. Ja, nej, men jag var inne där i morse, men det då ändå fort det liksom. Men det fanns inget. Det är lugnt. Yes, yes. Mm. Ja, nej, men jag kör hemåt nu här. Ja, kör försiktigt. Det ska jag göra. Vi är hemma runt 12. Så det är skönt. Ja, vad skönt. Ja. Vad skönt. Så vi har inte så långt kvar, så att det, vad heter det, blir bra. Ja, jag lyssnar till frukost och blir helt slut. Så sen vilar det lite. Sen så jag försöker göra en sån här pepsaska. Okej, ja. Pepsaska. Jag har rullstavens val. Kan det bättre än snarare, va? Ja, vad är det för aktivering ska du ska göra då? Ska du sätta igång precis som du ska vända om eller vad? Ja, precis. Ja, men det blir nog bra. Mm. Ja, det är bra. Man gör som man vill, tänker jag. Jag tänker också. Mm. Har du något annat bra förslag man kan hitta på något bus som kan tycka vara spännande? Nej, om du har någon gammal handduk så kan man... Ja, det har jag redan gjort. Ja. Okay. Jag har strumpor så har vi med. Men jag tänker en sån här sopsäck med någon. Då är jag tillbaka. Jag var tvungen att stänga av för att, inte telefonen, videon höll på att trilla ner ifrån sitt stöd. Där jag sitter i bilen här, så att jag var tvungen att stänga av. Nu är det en olycka här också, så jag måste stänga av igen. Då har vi precis kommit hem. Och Keep, han leker som vanligt. Här i soffan, nu är där. Med sin filt. Jag fattar inte för det är så blått ljus här inne. Jaja. Men jag ska i alla fall köra på lite kaffe, för jag är sjuk kaffesugen nu. Och det var skönt faktiskt att komma hem i tid, känner jag. För det var helt okej ändå på vägarna, men det var skönt att komma hem så man känner att man kan fixa lite nu. Åker ju på torsdag redan, åker vi till Finland. Oj. Så ja, det behöver packas lite inför det. Nu ska jag ta och sätta igång och fixa lite käk. Jag ska göra lite ris med kyckling och bea. Får det bli. Jag är rätt seg, så det ska bli gott med lite käk. Sen ska jag hoppa in i duschen. Börja småpacka lite inför nästa resa som är redan nu på torsdag. Och planera lite för veckan. Men jag får tacka för att ni har följt med i den här filmen ända hit. Och så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Och jag blir jätteglad om ni trycker på gilla-knappen här nere. Ge videon en tumme upp. Så ses vi nästa vecka som sagt. Ha det jättebra. Ta hand om er. Hejdå!